I föregående avsnitt har ni lärt er om lärgruppen och rollen som lärgruppsledare. Nu ska vi kolla lite mer på hur man rapporterar träffarna som man har inom en lärgrupp. Du börjar med att gå till idrottonline.se och logga in med ditt personnummer och ditt lösenord. Efter det här så väljer du förening och efter det så klickar du på fliken utbildning. När du kommer till fliken utbildning så väljer du att gå till anmälan om du ska göra ett helt nytt arrangemang. När du klickat på anmälan så väljer du lärgrupp. I den första fliken fyller du i allmän information. När du gjort detta klickar du på nästa och då kommer du till fliken tillfällen. Där kommer du fylla i en uppskattning av hur många tillfällen ni kommer genomföra i lärgruppen. Ni klickar på nästa och kommer till fliken deltagare där ni fyller i vilka deltagare som är med i lärgruppen. Genom att klicka på person så kan ni söka upp personer som finns med i föreningens medlemsregister. Innan ni klickar på nästa så måste ni välja en som lärgruppsledare. Klicka på nästa och skicka sedan in. När ni skickat in lärgruppen, klicka sedan på utbildning. Där hamnar alla utbildningar som ni lägger upp under anmälan. Så där samlas det flertalet utbildningar som ni har i föreningen. När ni klickat på utbildning, välj sedan att öppna den utbildningen som ni vill rapportera. När ni öppnat den så finns det tre flikar att jobba med. Information, anmälda och närvaro. Under information där kommer ni fylla i vilka tillfällen ni har i lärgruppen. Under anmälda kan ni ta bort och lägga till deltagare. Det sista ni gör efter ni har lagt till rätt deltagare, lagt till alla tillfällen, är att gå till fliken närvaro. Där kommer ni fylla i vilka som var med på respektive träff. Om lärgruppen är slut, det vill säga att ni inte kommer ha några fler träffar, fyll i närvaron och klicka på den blå knappen slutförd utbildning. Då har ni registrerat en lärgrupp som är slutförd. Om ni kommer ha fler träffar inom lärgruppen, fyll i närvaron och klicka på den gråa knappen, det vill säga spara närvaron. Om du eller din förening behöver hjälp med rapporteringen, kontakta oss på SISU Idrottsutbildarna och Västmanlands Idrottsförbund.